terror sviker dig. Hur kan du stå ut med mig? Jag är rädd för att du lämnar mig. Ångesten tar över mig. Och jag vet att jag är svår. Du tittar. Här kan du se nästa låt. Och glöm inte att prenumerera för att inte missa något från årets Melodifestival.